Lammstek. Bakben av lamm. Det tävlar jag med i årets kock 2015. Och vann ju tävlingen. Så att, det kan bli kul att försöka ge sig på igen. Jag tänkte att jag kan visa hur vi benar ur det. Hej, jag heter Thomas Sjögren och jag tänkte visa er hur man benar ur en lammstek. Vi ska bena ur den här anatomiskt i små stekar och då kommer vi använda oss av en urbeningskniv. Så en kniv med ganska tjockt blad som är ganska slitstark så man kan hela tiden jobba mot benet när man skär runt benet. Om man då ska stycka lite större delar eller bara stycka ner ett helt djur så kan det vara bättre att använda sig av en slaktkniv. Så vi ger oss på den här busen. Så där. Då ska vi då stycka den här lammsteken. Lammsteken har ju egentligen två ben. Dels har den underbenet och överbenet. Och där sitter ju då lägget. Så vi ska börja med att skära loss lägget från benet. Vi brukar lägga ett snitt. Lite snett uppifrån. Skära runt. Och så känner man där leden går. Så skär man in i benet och fortsätter jobba runt bara. Så här får man använda sig lite grann av våld för att få loss det. Så knäcker man upp det. Och sen så lossar man på benet. Så har vi ett lägg där. Sen ska vi då ta bort benet. Och då brukar jag jobba från den sena som går här. Man ser där benet börjar och där benet kommer ut där. Så lägger man ett snitt rakt ner emellan. Och här då så ska vi då lära oss att bara jobba runt benet. Så långa fina drag. Längs med. Och försiktig för det är ganska lätt att sticka sig. Här ser nu man får skära runt. Och sen skrapar man ner lite igen. Så, och de här benen är perfekta att använda sen då till en god lammfond till exempel. Nu har vi då styckat ur steken. Antingen så väljer man att servera den som den är. Så här. Steker på den eller grillar den och sen så kör klart den i ugnen. Eller så gör man så att man styckar ur den anatomiskt. Och då kan man börja med att stycka ur. Vi har ju lite olika styckdetaljer. Om vi börjar med att skära ut lite innanlår och rulle. Här är då innanlåret som sitter längst ut. Bredvid den så har vi en liten putsbit. Som man kan spara och använda till exempel till färs. Bredvid den så har vi rullen som går här. Och den kan man också egentligen bara följa. Man ser det är lite ljusare kött än vad det är på ytterlår som sitter bredvid där. Så här har vi då en lammrulle. Så ska vi se. Då har vi fransyskan som ligger mellan bredvid ytterlåret här. Det går en ganska tjock hinna emellan så man kan nästan dra med fingrarna där. Använda mycket fingrar är bra när man jobbar med att stycka anatomiskt. Så. Och ytterlåret som ni ser här går ihop med rostbiffen som är här uppe. Och sen så har vi fransyskan här. Så det man kan göra är att man bara lägger ett snitt. Så har vi en fransyska. Bra grytbitar. Det är ju lite mer senare än vad det är i just typ innanlåret då, som är väldigt fint kött. Rullen väldigt ljust, också inte så mycket fett och senor. Samma sak med ytterlåret här. Också ganska magert kött om man putsar bort hinnorna. Och sen så har vi rostbiffen som jag tycker nästan är den bästa biten på lammsteken. Den är perfekt att bara slänga på grillen. Så då har vi alltså rostbiff, rulle, ytterlår, fransyska, innanlår, lammlägg, lite färs och fond. Då har du lammet urbenat och klart. Så då är det bara att slänga det i grytan eller på grillen eller på spisen. Lycka till!